Glansgruvans vandringsled ligger vid sjön Glan, strax nordväst om Skärblacka i Norrköpings kommun. Här finns kulturhistoriska sevärdheter och lämningar efter järn- och kalkhanteringen vid Glansgruvefältet och ruiner efter Glans kalkbruk. Runt om dessa sevärdheter finns även en unik flora som till vissa delar bara återfinns på Öland och Gotland. En del av vandringsleden var en gång i tiden landsvägen mellan Norrköping och Finspång. De äldsta lämningarna i området är från 1500-talet och i form av blästerugnar där man ur malmen utvann järn. I gruvorna skedde brytning med tillmakning. Med det menas att man eldade på berget som blev sprött och spräcktes. Därefter kunde berget brytas med spett och andra verktyg. En eldning medförde att man kunde bryta cirka en decimeter berg. Att bryta malm på detta sätt var vanligt i Sverige fram till slutet av 1800-talet, då dynamiten uppfanns. I området med vandringsleden finns också 20 stycken gruvhål och så kallade skärpningar, som var provbrytningar för att undersöka om berget var lämpligt för brytning. De flesta gruvorna finns kvar som vattenfyllda gruvhål omgärdade av stenmurar. De djupaste gruvorna var upp till 122 meter djupa och några 30-70 meter djupa. Vissa var endast 10-15 meter breda. Att bryta malm i dessa gruvor innebar stora risker för olyckor för de som arbetade i de mörka och djupa hålen. Katastrofer som kunde få fasansfulla konsekvenser. Malmbrytningen var som intensivast under 1600-talet och fram till år 1750. Brytningen upphörde helt omkring år 1800. Kalkbrytningen började här vid Glansgruvorna år 1613 och man levererade bland annat kalken till Finspångs styckebruk med båt via de närliggande sjöarna Glan, Dovern och Skuten. Kalkstenen brändes i ugnar och användes i samband med järnframställningen. Senare användes kalken även som jordförbättringsmedel. Urkalkstenen som arbetarna hanterade här är av ofattbar ålder. Den bildades för omkring 2 miljarder år sedan. Detta kan jämföras med kalkstenen på Öland och Gotland som bara har en ålder av cirka 400 miljoner år. Med modernare arbetssätt börjar man återigen bryta kalk här 1920 och verksamheten pågick till slutet av 1950-talet. Här arbetade borrare, sprängare, lastare och lokförare. Och man var 12 man per dygn. Man gjorde mindre sprängningar under dagarna, större veckosprängningar och de största sprängningarna en gång per år. Arbetarna hanterade och lyfte sten som vägde upp till 40 kilo. Dessa lastades i vagnar som rymde cirka 2 ton och drogs ner till ugnen av ånglok. 50-60 ton sten fraktades fram varje dygn. De som lastade kalk i vagnarna hann med 8-9 vagnar per skift, vilket motsvarade cirka 16-18 ton. Lönen för mödan var år 1950 cirka 25-30 kronor per dag och person. Vid ugnarna arbetade man i 3 skift dygnet runt och eldade med stenkol och ved. Någon utrustning för mätning av temperaturen i ugnarna fanns inte utan det gällde att elda för fullt hela tiden. Nedanför ugnen lagrades kalken i denna byggnad som det idag endast finns lämningar av. Kalken transporterades sedan till kunden via lastbil eller järnväg. Välkommen till vandringsleden genom Glansgruvefältet och Glans kalkbrott.
Här har sedan länge röken från gruvorna och kalkugnarna drivit undan och ljudet av stål som slår mot sten, bullret från tryckluftsborrar och stånkandet från ångloken tystnat. Naturen har långsamt börjat att återta området. Men spåren i marken är för evigt. Vandringsleden är cirka 3 kilometer lång och löper genom blandad terräng. Kom och upplev de historiska spåren efter hårt arbete och naturens bländande mångfald.